Nej, men god dag. Om vi skulle ta och kika lite grann på vad som Audit Lighthouse och Devtools kan hjälpa till med på webbläsaren så tar vi väl och studsar in i just en sådan webbläsare. I det här fallet så börjar vi med Firefox och vi surfar till en sida. Hv.se exempelvis. Jag siser upp den här lite grann. Och för att kunna komma åt allting som har med DevTools att göra så någonstans på sidan högerklick och i Firefox så säger jag inspekt. Så jag inspekterar webbsidan och den inspektorn som kommer upp här, den DevTools som jag presenteras av ser ut på det här sättet. Du har troligen sett den flera gånger tidigare. Till att börja med inspektorn här. Här kan jag inspektera all den HTML kod som ligger för sidan. Jag kan i mittenblocket här se all CSS som används för sidan. Och i boxen borta till höger så kan jag exempelvis se hur flexbox hanteras, hur grid hanteras, boxmodellen och mycket, mycket annat. Om jag undrar vilken till exempel sak som gömmer sig någonstans så kan vi exempelvis kolla på den där. Så högerklickar vi och inspekterar vilket gör att vi studsar automatiskt till just det alternativet. Så undrar jag till exempel vilken margin top som används på just det där elementet så kan jag då markera elementet och i inspektorn se precis det där. Under den högra stället här där jag kan se min layout så finns det flera andra saker jag kan använda mig av. Jag har tabben Computed som där jag kan se precis vad det var för någonting som blev på sidan. Vilket värde blev det hela? Om jag undrar vilket typsnitt det där är så finns det under den lilla pilen där. Jag kan trycka på pilen nedåt och skriva eller säga exempelvis Fonts. Här ser jag att Fonten som blev på den här sidan är Scout Extra Light. Jag kan i realtid ändra siffror på den här för att få det där typsnittet att bli större, mindre och så vidare. Jag kan helt enkelt använda DevTools för att på ett enkelt sätt se till att göra förändringar på webbsidan och se vad som händer helt enkelt. Okej, vi har flera stycken olika tabbar här. Vi har än så länge bara tittat på inspektorn. Det finns en flik som heter konsol. Konsolläget är väl speciellt bra när jag skriver JavaScript kod. Om jag skriver en utskrift till konsol så är det precis här den landar. Allt som rör JavaScript kan jag se i min konsol. Jag har en debugger där jag kan se vilka saker som har sparats. Jag kan helt enkelt debugga mina webbsidor. Jag kan veckla ut alla de här och se vad det är för saker som webbsidan i sig består av och kontrollera alla JavaScript och så vidare som kan finnas här för att helt enkelt debugga min sida. Under Network så kan jag sedan kontrollera massvis med andra saker. Jag kan till exempel på de här två knapparna som jag tycker väldigt mycket om. Jag kan trycka på den här knappen för att stänga av cachning av sidor och den här får nog nästan bli min absoluta favorit. Throttling. Under Throttling så kan jag bestämma vilken hastighet som webbläsaren ska simulera sig av. Om jag säger throttling no som är det normala alternativet så kommer jag helt enkelt att köra webbsidan i den hastighet som mitt internet råkar ha. Men jag kan även simulera flera andra typer av hastigheter. Till exempel en ganska bra 2G-uppkoppling eller varför inte en DSL-lina eller vad jag önskar för någonting. Jag kan på den här knappen med Throttling bestämma helt enkelt hur snabb vill jag att internethastigheten ska vara. Disable cash-knappen även den är väldigt bra att använda sig av när du helt enkelt ska prova hur din sida ser ut och hur din sida funkar helt enkelt. Jag kan göra hastighetstester här. Låt oss säga att vi tar och reloadar den här sidan. Jag får då reda på alla resurser som sidan använder sig av. Här ser vi vilka resurser, vilka filer som används på sidan, vem som initierade det hela, vilken typ av sida det är och kanske mest intressant just nu, hur lång tid tog det för olika saker att bli färdiga. Inte helt ointressant är Size-knappen också. Jag kan naturligtvis sortera alla dessa kolumner. Låt oss säga att jag trycker på size. Då kan jag se att det här är de minsta sakerna på sidan. Men låt oss säga att jag trycker på size igen. Då sorterar jag den här åt andra hållet. Här får jag fram exempelvis att det finns ett JavaScript som tar upp väldigt mycket utrymme på sidan. 1,78 megabyte. En halv megabyte gör det där CSS rom eller den där CSS som finns och så vidare. Jag kan helt sonika på, i den här listan sortera om det för att se hur lång tid tog det för olika saker att bli färdiga. Jag kan trycka på memory knappen och se hur mycket minne saker och ting använder på sidan. Jag kan trycka på Storage för att få reda på vilken information som webbsidan har lagrat om just min dator. Jag kan se Local Storage saker. Vad är det den här sidan har lagrat i Local Storage? Uppenbarligen ingenting. Vilka cookies har lagrat? Finns det någonting i den indexerade MongoDB-databasen som har genererats på min sida. Nej, jag kan se session som har laddats på min sida. Allt det här kan jag se i den här helt enkelt inspektorn. Den här Devtools-miljön som följer med i webbläsaren exempelvis Firefox. Jag tänkte vi skulle ta och göra ytterligare en liten grej. Vi ska titta på Lighthouse och Lighthouse kan vi använda oss av för att få reda på massvis med olika prestandasiffror och Lighthouse är en integrerad del av webbläsaren som heter Google Chrome. Så för att kunna använda Lighthouse måste jag vara vänlig och installera Google Chrome och vips så var det där färdigt. Så vi tar väl samma sida va? Om jag exempelvis surfar till hv.se och den här gången är det webbläsaren Google Chrome som jag använder. Så om vi nu ska köra en Lighthouse på den här sidan så återigen jag högerklickar på sidan. I det här fallet så heter den Inspektera. Här får jag upp en väldigt lika inspektor. Jag kan använda inspektorn på ungefär samma sätt som jag kunde använda i Firefox. Men det finns en speciell anledning till varför jag använde just Google Chrome för att surfa till den här sidan. Och anledningen hittar vi där i menyn. Den heter Lighthouse. Lighthouse, jag tar och gör den där lite stor också. Lighthouse gör en analys på en viss sida. I det här fallet så befinner jag mig på hv.se och jag vill göra en analys på desktopversionen av den här sidan. Så jag trycker på Analyze Page Load. Det som nu händer i bakgrunden är att Lighthouse ser till att inspektera min webbsida. Den sidan som jag är på kommer att köras en så kallad Lighthouse på. Det som händer är att en av Googles servrar någonstans i världen kommer att surfa till den här sidan på flera olika sätt och mäta tider, mäta belastningar och mycket, mycket annat under tiden som de håller på att surfa till sidan. Till slut kommer vi fram till resultatet. Jag kan exempelvis här se att vad det gäller performance så fick jag 97 poäng av 100. Accessibility 95 poäng av 100. Best Practices 86 av 100 och SEO 83 av 100. Om det nu är så att jag undrar vad är det gällande Accessibility jag kan göra för att förbättra min poäng så trycker vi på Accessibility. Jajamensan, här har vi Accessibility 95. Och eh, Om vi zoomar in lite grann här. Så kan jag se att eh, här finns ett image-element som inte har ett alt-attribut. Det där vet jag är mycket dålig tillgänglighetsanpassning att inte ha alt-attribut. Så jag trycker ner den där fliken för att se vad det är för någonting. Då kan du här se att den där bilden och den där bilden är det två bilder som inte har ett alt-attribut på sig. Så Bilden från 15 januari eh, och Forskning som vässar någonting. De två bilderna har inte någon alt-attribut på sig. Att förändra en sån sak tar väldigt kort tid och gör stor impact. Så det där låter ju som någonting jag vill göra. Vi kan väl ta och titta på performance-fliken. Jag fick 97 poäng i performance vilket är väldigt väldigt bra. Om jag hovrar över 97an så kan jag även se vad är det för olika saker som har tagit olika lång tid på den här sidan. Men vi scrollar ner lite igen. Jag får reda på att mellan 0 och 49 är det inget vidare. Mellan 50 och 89 är det ganska så bra. Och allt över 90 är riktigt bra. Jag kan få reda på massvis med olika siffror här. Jag kan till exempel få reda på att den första meningsfulla saker som ritades ut på sidan kom efter 0,5 sekunder. Mycket bra. Den totala blockingtiden, alltså den totala tiden som inte någonting hände på grund av att något väntade på något annat att bli färdigt. Det var 10 millisekunder. Det är ganska bra. Jag kan vidare se här exakt vad är det för saker som har dragit ner poängen lite grann. Till exempel så säger den här serve images in next gen formats. Jag kan spara 622 kilobyte på den här sidan. Alla de bilder som finns på sidan finns i. Det finns bättre grafikformat jag kan använda mig av. Troligen så har jag jpeg bilder och den vill att jag ska använda exempelvis webp bilder jag Kan väl bocka ner den här och se att den här bilden har vi ett typ av format som uppenbarligen tar upp 151 kilobyte och den går att trycka ner till 80 kilobyte. Och så vidare och så vidare. Jag kan då se här vilka saker som kan förbättras helt enkelt och göra sidan på ett bättre sätt helt enkelt. Så Lighthouse är eh, en sak som finns inbyggd i Google Chrome. Den är väldigt lätt att använda sig av. Devtools finns i de flesta webbläsare. Just Lighthouse, där får jag faktiskt vara vänlig och installera Google Chrome för att kunna använda mig av den. Men eh, på det sättet i alla fall så kan jag då inspektera min sida och identifiera saker som kanske kan göras på ett annat sätt eller kanske göras på ett bättre sätt. Jag kan identifiera tillgänglighetsbrister och så vidare och så vidare. Eh, Devtools är en oumbärlig del av all webbutveckling idag. Jag tackar för mig. Hej då.